i, vokalen i. Häftet är gjort av Lillemor Persson på Hembergsskolan. Jag som läser heter Lina Bårdfar Barba. Öva på att skriva i. Skriv fint. Här. Y som i yxa. Yxa. Y som i cykel. Cykel. Y som i myra. Myra. Sen har vi B, Y, R, Å. Byrå. Gryta. G, R, Y, T, A. Gryta. Och fyra. F-I-R-A. Fyra. Vi säger dem tillsammans. Byrå. Gryta. Fyra. Vi hade myra. Myra. Och cykel. Cykel. Rimord med y. Rimord låter lika. En fyra. En fyra. En myra. En myra. Vi har en mygga. Den står inte med här, men den stavas så här. En mygga. Och en brygga. En brygga. Vi har nysa, att nysa, och att frysa, att frysa. Vi säger dem tillsammans en gång. Fyra, myra, brygga, mygga, nysa, frysa. En eller ett ord. En nyckelpiga. En nyckelpiga. En nyckel. En nyckel. En cykel. En cykel. Sen har vi ett flygplan. Ett flygplan. Ett paraply. Ett paraply. Ett tyg. Tyg. Här är nio namn som har y. Vilka är flicknamn och vilka är pojknamn? Sortera. Då har vi Ylva som är flicknamn. Yngve, pojknamn. Henry, pojknamn. Harry, pojknamn. Ymer, Ymer, pojknamn. Emmy, flicknamn. Molly, flicknamn. Sally, flicknamn. Yvonne, flicknamn. Yvonne heter hon.
Här har vi en lykta. En lykta. Vi skriver tillsammans. En lykta. En dykare. En dykare. En fyr. En fyr. En byrå. Byrå. En fyra. En hyvel. En hyvel. Ni vet, som en osthyvel. Men utan ost. Ett strykjärn. Strykjärn. Och ett paraply. Para... Nej, där skrev vi fel. Paraply. Paraply. Vi säger dem tillsammans. Lykta. Dykare. Fyr. Byrå. Fyra. Hyvel. Strykjärn. Paraply. Ringa in. Ringa in alla i orden. Ringa in alla i orden. Men det kan ni själv göra. Vi har kryper. Kryper. Dyker. Dyker. Snyter. Snyter. Fryser. Fryser. Strykjärn. Strykjärn. Osthyvel. Osthyvel. Synål. Synål. Och tyg. Tyg. Skriv meningar till bilderna. Till exempel här. Bebisen kryper. Punkt. Läs texten. Jag är en tyngdlyftare. Tyngdlyftare. I Lycksele bor en tyngdlyftare. Han heter Ymer. Han tycker om att lyfta tunga saker. Ymer tävlar i tyngdlyftning. Det är en sport. Ymer är 34 år gammal. Han har en fru som heter Ylva och en dotter som heter Sally. Svara på frågorna, men läs först texten själv en gång. Vi kan läsa tillsammans. I Lycksele bor en tyngdlyftare. Han heter Ymer. Han tycker om att lyfta tunga saker. Ymer tävlar i tyngdlyftning. Det är en sport. Ymer är 34 år gammal. Han har en fru som heter Ylva och en dotter som heter Sally. Ett. Var bor Ymer? Han bor i Lycksele. Två. Vad heter hans dotter? Hans dotter heter Sally. Hur gammal är Ymer? 3. Hur gammal är Ymer? Han är 34 år gammal. Vad heter hans fru? 4. Vad heter hans fru? Hans fru heter Ylva.
5. Tycker du om någon sport? Vilken sport tycker du om? Jag tycker om att dansa. Men det kanske inte du tycker om. Bra jobbat! Nu är du klar med Y.